Ja, jag är hemma i Tingsryd. Har väl varit hemma i 1,5 vecka nu, så det känns skönt att få vara med pappa och lillebrorsan. Så det är väl, händer inte så jättemycket, men det är skönt att vara hemma. Mika? Ja, hemma i Stockholm. Åkte så fort vi fick det meddelandet att vi fick åka hem. Så det var brorsan fick sin andra unge igår, så det var skönt att vara hemma när det hände. Och vi gratulerar till att bli farbror helt enkelt. Ja, tack så mycket. Niklas, var befinner du dig? Jag är hemma här i Washington. Födde precis fick precis en till unge, så vi blir kvar i alla fall en månad till tills vi får pass. Sen får vi se om jag kommer hem eller inte. Får vi se om det blir innan säsong. Så. Hemåt ska vi i alla fall snart. Grattis till dig också, till den nyfödde. Och Viktor, var håller du hus? Jag befinner mig fortfarande hemma i Tampa. Får se hur länge vi stannar, men just nu så fostrar vi två valpar, så att vi ska ha en vecka till, så att vi minns på en vecka till. Sa du valpar som är hundvalpar? Hundvalpar, precis. Inga barn. Vad är det för rat då? De vet inte riktigt vad det är, utan de hittades i Louisiana tillsammans med sin mamma. Så 7 valpar som hittades på gatan i Louisiana. De som tog hit alla 8, och sen är de lite för unga fortfarande för att bli adopterade, så då tog vi hem 2 stycken. Stort. Ja, väl. Hur går det då? Det går jättebra. Det går bra. Brukar med gå när det var lite olika på mattan, men det är sånt man får. Som man räknar med. Ganska många som har frågat från övriga media som sitter och tittar på det här, hur ni gör för att hålla i form under den här pausen, och hur era träningsmöjligheter ser ut. Niklas, bör du vara på banan eller du har någonting att träna på också? Ja, jag har väl några treadmill och sådär som man försöker göra bästa situationer, men ska jag vara helt ärlig, barn passar unga, det är bara det, ett heltidsjobb, och det känns som att det är full rulle hela tiden, men man försöker så gott det går. Vi får väl instruktioner från laget också och göra mycket saker man kan hemma i huset, så det är lite andra restriktioner här gentemot Sverige, men vi får inte gå ut, så det blir mycket hemma vid och försöka göra det bästa av situationen här hemma. Nej, det är inte det lättaste. Oliver, vad sysslar du med? Ja, vi spelade lite tennis och paddeltennis. Jag försöker hålla igång på det sättet, och sen lite gym som fystränarna har skickat över på mail och sms. Så att, jag försöker hålla igång så mycket det går. Mika, du spelar fotboll. Har vi kunnat se på olika medier? Ja, det blir väldigt mycket fotboll med tanke på att min flickvän har hållit på med det, så att det får man vara ute i det friska också, så det är skönt att komma ut lite. Samtidigt som Oliver, det är tennis och det är paddel, och jag försöker göra så mycket som jag egentligen bara kan. Inte mer än så egentligen. Hålla bollsinnet uppe verkar du göra i alla fall. Viktor? Jag försöker. Du försöker, ja, exakt. Viktor, hur kan du träna? Jag har ett gym, lite gymstudio hemma som jag kör. Jag tog med mig några grejer från gymmet här i Tampa, så att jag har full utrustning. Löpband, cykel, och sen har jag vikter för både ben och överkropp, så att jag kör där så mycket jag kan. Och sen nu har vi börjat köra yoga via Zoom med resten av laget, så att det har också börjat kört, men det är lite sent. Alltså, yoga via Zoom, hur funkar det egentligen? Nej, det funkar bra faktiskt. Det är ungefär som det här, som vi ska göra, som de pratar med oss och det är så vi ska göra. Det är det bästa situationen. Spännande, spännande. Vad gör ni annars på dagarna när ni inte håller på med det? En tv-serie och sånt som gäller, eller hur tiden går? Mika? Ja, just nu. Förlåt om ni hör hunden här. Nej, det är... Förlåt, nu måste jag ställa om frågan. Jag hörde inte riktigt vad du sa.
Förutom att träna, vad sysslar du med annars? Får tiden att gå på dagarna? Är det tv-serier och så, eller vad händer? Ja, jag vet inte om man skäms för att säga det kanske, men det är väl Big Brother och lite sådana serier som man kollar på nu. Och kollar vi på Robinson och lite sånt. Så att det, man har verkligen tid för att få tänka sig framför TV:n och gå igenom det mesta. Oliver, Sebastian Norén på NHL.com.se frågade dig specifikt om du tittar på Tiger King. Om du har kollat på den serien på Netflix ännu? Nej, jag har faktiskt inte börjat med det. Jag håller på att bygga hus hemma, så att jag har varit borta i huset ganska mycket den senaste tiden och bara kollat till att det ska vara klart om 2-3 veckor. Så det är ganska bra timing om man ska se någonting positivt i det. Jag förstår det. Viktor då? Valpar och träning, det kanske får tiden att gå? Ja, det får tiden att gå. Sen på kvällarna kan det bli något avsnitt. Omländer, kollar mycket. Ozark. Och sen nu har vi börjat kolla på Schitt's Creek, heter det. En liten komediserie som är 20 minuter långs per avsnitt. Så att, men jag kollar inte så mycket om jag ska veta det. Även fast det lät som att det var mycket som var inte på oss. Niklas? TV-serien? Ja, precis. Kolla klart på Tiger King som du ställde frågan till Oliver. Helt jävla sjuk serie. Så den rekommenderar jag. Inga spoilers. Jag har inte sett någon 2 avsnitt än så länge. Så. Nej, jag kommer inte säga någonting, men den är helt galen. Folk kan vara så, men ja, men den är bra. The Heist har jag precis kollat klart på. Jag vet inte om någon är som har sett den, men ja, den är rätt bra. Härligt. Tobias Karlsson på Viasat har frågat en hockeyrelaterad fråga till var och en av er. Vem har varit bäste svensk i NHL så här långt den här säsongen? Viktor, vi börjar med dig. Bäste svensk i år, han är med på det här samtalet, Mika. Han har haft en fantastisk säsong i New York och leder laget. Så att det var imponerande och farligt. Så att framförallt den här framgångsmatchen mot Beckis och Grönland, det var helt sjukt. Så att jag ser Mika. Får du fortsätta Mika då efter den hyllningen? Ja. Jag vet inte, jag tycker det är imponerande hur Elias Pettersson har fortsatt hur han var förra året. Och nu spelar vi inte mot dem så ofta. Kanske bättre fråga till Oliver hur han är under fler matcher. Men han ser ut att bli bättre och bättre för varje match. Och det är en intressant spelare för det från andra hållet. Niklas? Är det Mika från där också som han gjorde 5 mål mot just Ja, han körde ju över oss förr, så. Men Mika har varit otroligt bra och även fast man var i det andra laget så gläddes man åt att han just den matchen var alltså helt otrolig. Det var, fan håller du på med? Den bästa, han har ju som sagt tagit Rangers på sina egna axlar och närmaste slutspel, och det är imponerande. Sånt betyder mycket när man värdesätter spelare, tycker jag. Oliver då? Jag får väl instämma med Niklas och Viktor. Tycker att Mika har varit fantastiskt bra. Det är väl skönt att vi bara har spelat en gång mot dem den här säsongen, så att men det är många bra svenskar, men Mika är väl den som har varit riktigt bra. Fortsätter på det, Mika. Ditt målsnitt den här säsongen är ju ruskigt bra. När säsongen, om den kommer igång igen, tror du att du kan fortsätta på samma sätt? Eller hur går tankarna kring det? Janne Bengtsson från NHL undrar den frågan. Jag vet inte, Bruel. Med det här uppehållet så tror jag väl det skulle vara konstigt. Det kändes som att allt gick in där i slutet. Så att man önskar ju hoppas det, men det var väldigt svårt att se. Ja, vi får väl se hur det går om det kommer igång igen. Oliver, vi går till ditt hus igen. Petter Landén från Expressen undrar hur det går
och om du kan bjuda på något litet smakprov eller en beskrivning av huset. Jag har en liten koja i de småländska skogarna. Men det håller tidsplanen, så att det är väl sagt att det ska vara klart om besiktning om 2 veckor och inflytta om 3. Så att de har gjort ett fantastiskt jobb. Hur mycket har du kunnat sköta då med tanke på att säsongen har ju pågått under hela hösten och halva våren här? Det var ju ganska mycket val man gjorde förra sommaren. Så att det mesta var faktiskt klart innan de satte igång bygget. Men sen så nu har det varit väldigt skönt att vara hemma den här veckan och kunna vara med och ta lite, ja, men, lite små detaljer som ska göras nu i slutet och vara med och bestämma över det. Så att det har varit skönt samtidigt. Är du händig då och kan spika själv? Nej, det är jag inte. Tummen mitt i hand. Ja, men, så kan det vara. Viktor, en fråga här till dig. Du blev nyligen framröstad till NHL's bästa back i en spelarundersökning från NHLPA. Vad betyder det för dig? Nej, det är klart det är oerhört ledande från de andra spelarna i ligan som tycker det, så att det ska inte sticka under stor med. Så att det var oerhört stort, så att få tacka alla som röstade på honom. Tycker att man gör någonting bra där ute. Hur svår är han att möta, Niklas? Viktor? Han är otroligt bra. Han är sån som alltid är på rätt ställe. Och jag menar, han har en otrolig skridskåkning också som gör att han är väldigt rörlig där ute. Även fast han är lång och stor så är han väldigt rörlig. Och han är ganska allround, skulle jag säga. Defensivt och offensivt. Det är lätt att man kolla på hans poängsnitt, men han är lika bra defensivt också, så det är imponerande. Ja, vi är inne på det. Vad saknar ni minst då med att inte få möta de här spelarna som ni har det här samtalet med just nu? Oliver, är det någon av de här som du inte saknar att möta? Ja, det är väl alla tre, men det är ju lite av allt möjligt. Men Viktor är ju fantastisk på allting och försvara bra och även bra offensivt, och saknar inte Bäckis flippmacker direkt, så det är ganska skönt att sitta hemma i köket och slippa det, och sen Micka, allt som har att gå in i mål, så att ja, det är väl det. Micka då? Ja, jag saknar ju börja med Bäckis. Jag vet inte, huvudet håller på att explodera när man försöker lista hur han ska passa i powerplay när man spelar PK. Och nu möter vi Washington väldigt ofta också, så det är väldigt, väldigt huvudvärk när vi spelar mot dem. Viktor, ja, det är som Bäckis förklarar, det är bra på allt. Det känns som att man kommer inte runt honom, man får inte igenom någonting, och den där klubban ska alltid vara i vägen. Så att det och sen fruktansvärt bara powerplay där också. Och Oliver, ja, det är ungefär samma beskrivning där. Det känns som att båda har väldigt lång räckvidd. Det är väldigt svårt att ta sig runt och försöka blocka skott från Oliver. Jag vet inte, det känns som att målet är fotbollsmål. Han träffar mål oavsett på vilken linje man är. Så att det saknar man verkligen inte. Niklas då? Ja, det är bara instämma på alla det, men jag tycker Viktor framförallt, som jag sa tidigare, han är otroligt rörlig och kan spela det tufft också. Han är inte småfull faktiskt. Så det gäller ju att spela smart mot honom, men samtidigt man vet att varje gång man möter honom så kommer man på en tuff match mot honom. Han är otroligt bra, och Micke, han är, ja, det är bara att säga, femmålsmatchen. Jag tycker han har utvecklats otroligt, och varje gång vi möter honom, alltså han är en bärande spelare i Rangers, så han har ju, man kan i stort sett säga att han har tagit det laget på axlarna, och det är jäkligt kul att se. Så det känns rätt skönt faktiskt att inte behöva handskas med det. Och Oliver spelar ju inte så jättemycket, men varenda gång vi spelar så jag tycker Oliver och Viktor ganska lika som spelare. De är all around, de är bra defensivt, de spelar mycket PP, 5 mot 5, och
Otroligt smarta spelare, och det är det man, det är de man inte vill spela mot, och det är ni två. Fina ord där, Viktor, vad säger du? Jag vet inte om det finns att tillägga med alla de här. Börja med Beckis, som är småfur. På grund av små släpskärna bak i knävecken och någon armbåg i ansiktet också, som jag ihåg. Nej, men det är en världsklassspelare, och jag menar de här flickmackorna som någon nämnde. Man vill ju liksom att man ska komma in nära han, så han kan bara stå som en över din klubba, inte Oshie, så är han uppe i nättak. Liksom. Det är han vill, och han är oerhört duktig på det. Allround, täcker skott i boxplay, spelar 3-5, så det bäcker som in och tar den viktiga tekningen. Och ja, allround, en av de bästa vi har haft, så att, jag såg inte om det är han just nu. Oliver, senast vi möttes så... Jag tror att jag hade min sämsta match någonsin i karriären, så jag som en förlorade med en år, det var 7-1 kanske eller något sånt. Ja. Men som de andra sa, det är liksom en komplett back. Han är ledaren för sitt lag liksom, i alla situationer. Oerhört att få möta. Som Mika sa också, har alltid sina skott på mål, han åker upp med sin tändsticka där, 45 flexar hon på väg sina handledare, och så sitter hon rakt upp i krysset. Och sen med Mika, som Becky sa, han har tagit Rangers på sina axlar, och ja, han har varit fantastiskt duktig, inte bara i år, men som i år har han ju hans målsnitt över det, var det helt sjukt. Så att, jag längtar tills vi får mötas igen, men som sagt, just nu så känns det ganska bra att sitta här och prata med er. Frågan till Mika då, eller om Mika till er andra tre. Blir han nästa svensk som gör 50 mål i NHL, tror ni? Niklas, vi börjar där. Jag hoppas det. Jag tycker det är dags för någon som gör över 50, och Mika har ju... Ja, jag hoppas han fortsätter på samma väg som han avslutar den här säsongen. Så det är, jag hoppas och tror och tycker det skulle vara jättekul. Oliver? Ja, men absolut. Han har ju visat i år, och som alla andra har sagt, att han har tagit väldigt stora kliv, och en världsspelare i den NHL, så att nej, men det är jag nästan helt säker på att han, så länge han inte gör mål mot oss, så är det lugnt, men jag är helt hundra på att han kommer knäcka den gränsen. Viktor, vad tror du? Det tror jag också. Som sagt, hade säsongen fortsatt så hade vi suttit där och pratat om, jag menar kanske 0-60, så att 50 tror jag Mika kommer att slå. Jag tror inte att jag kommer att göra det, så att, jag hoppas att Mika blir nästa. Niklas, tänkte att du snacka lite. Du har blivit pappa nu för tredje gången. Hur mycket betyder det för dig att kunna vara hemma med barnet nu då, så att, i hennes tidiga ålder? Ja, men det är kul, såklart. Vi alla spelare är vana att resa väldigt mycket, så det är en annan omställning också. Men samtidigt så är det kul att kunna vara här och hjälpa till och få lite familjetid. Det är inte så ofta man får vara så här länge med sin familj i sträck, så det är väldigt få förunnat också. Men allting går jättebra hittills, och det är full rulle. Hur var det med de andra två? Var du närvarande då på samma sätt, eller du var på någon bortaturné eller så, eller hur var det? Jo, men jag var ju här då också, men samtidigt så var det under säsongen, så det var ju mer att man var hemma någon dag, och sen reser man iväg på någon bortaturné någon vecka och sådär, sen kommer man tillbaka. Det blir inte på samma sätt som det blir nu kanske, så det är såklart kul att kunna vara närvarande. Det förstår jag. Kajsa Kalmeus från Hockey Sverige och Everysport har frågat följande till er allihopa. Vad har du lärt dig om dig själv under den här karantänen som du kanske inte visste innan? Viktor? Ja, vad har jag lärt mig om mig själv? Bra fråga. Jag är ganska bra på att vara hemma. Det har jag lärt mig. Jag försöker hitta projekt att göra varje dag. Jag blir ännu bättre på att städa.
Så att, får säga det, eller blir mycket bättre på ställen. Mika? Ja. Ja, jag vet faktiskt inte. Det... det är väl hemmet i så fall också. Men jag tror det, jag tror får ännu tydligare hur stök jag är gentemot hur, hur mycket jag måste städa. Så att det, det är förmodligen det i så fall. Oliver? Ja, det är väl kanske att man har fått laga lite mer mat och bevisat för sig själv att man verkligen kan det om man behöver. Så det är väl sådana sysslor runt, runt omkring i hemmet som man har kanske men ja, så att det är väl ja, men sådana små saker som man inte trodde att man kunde hinna. Och Niklas då? Jag skulle väl stämma på med Oliver där att det är väl kanske matlagen som man egentligen inte brukar vara så involverad i som man blir involverad i nu och ja, man kan om man vill och det är främst det jag tänker på. Sen finns det ju alltid små saker som runt om i huset som behöver fixas och grejer så det, ja, även fast man inte är något jättebra och de flesta hockeyspelarna kanske har tummen mitt i hand som håller det så löser det sig ändå. Ja, skönt att höra. Viktor, framåt att sätta tillbaka av NL, eller en omröstning av NLPA och då har du en Norris kalibrig säsong i ryggen. Vem tror du är din största utmanare och varför? Min största utmanare, det vet jag inte. Ja, om vi på det här, du kommer vara en av finalisterna. Vem är din största utmanare? Frågan är väl vem? John Karlsson, Svens främsta konkurrent. Jag skulle säga att han och Roman Josi har haft fantastiska säsonger och det tror jag är en bra fråga till Nicky eller till Becky som är runt han varje dag men jag tycker han är väl förtjänt hans poängsnitt tillsammans med hur viktig han är för deras lag. Men han är deras bästa defensiva back och bästa offensiva back så att jag tycker och tror att John Karlsson kommer vinna. Förlåt, Niklas, kan du fylla i där kanske? Är det Karlsson och Hedman och som ska vara där, eller som är där i snacket? Absolut, jag tycker det är, som sagt, han är, jag kan bara prata för oss, alltså han är otroligt duktig för oss. Vi tappar ju två viktiga backar också, Niskanen och Orpik och hur han steppade upp när han väl behövde det här året. Det är ganska imponerande tycker jag och som Victor sa, han har ett otroligt poängsnitt och men samtidigt då är ju, ja, det är inte vi som är domarna heller så vi får se vad som händer. Men absolut, Victor ska vara uppe där också i snacket och vad sa du med, Roman Josse har varit bra också. Jag har inte så jättestor koll på resterande men de tre vet jag ska vara i snacket i alla fall. Kanske till och med Oliver. Men du är snäll, Beckis. Mika, från Petter Landén på Expressen. Hur tycker du att Henrik Lundqvist hanterat målvaktssituationen i Rangers den här säsongen? Och har du pratat med Henke under den här pausen? Det har väl varit en konstig situation tror jag för alla. Jag kan ju inte prata för Henkes skull, men det är klart det har varit igen en väldigt konstig situation som man inte har kanske upplevt tidigare med tre målvakter på det sättet, men han har kommit in på träningen och jobbat stenhårt och försökt vara liksom så positiv man kan i en sån situation och jag förstår att det inte är enkelt och kommer nog inte fullt förstå hur den här situationen är för honom. Med tanke på att jag hoppas väl att man aldrig går igenom det kanske, men det är klart det är jobbigt att se på, men det, hur han känner det får du nog fråga här på. Det
Det är svaret. Oliver, hur är det att vara lagkapten under den här pausen? Är det du som får hålla i kontakt med alla i laget och så vidare och se till så att alla sköter sig, eller? Ja, men vi hjälps väl åt lite, tycker jag. Det är mycket sms och gruppchatter. Man är ganska uppdaterad vad folk håller på med. Så det är nästan lite väl mycket, som jag sa i någon annan intervju. Men mycket konstiga grejer, och men ändå väldigt roligt. Niklas, hur har spelat bredvid Alex Ovechkin den här säsongen och hans jakt på de här 700 målen? Hur har det varit att uppleva det? Det är såklart väldigt kul att få se det från första parkett. Alltså han är en målgörare som ingen annan, och på något sätt så han har ju ett otroligt skott, så han, det är kul att följa faktiskt. Det är att han har sånt målsnitt varje säsong, det är väldigt imponerande, och han verkar inte sakta ner precis heller, även fast han börjar bli lite äldre nu. Men han har ett bra driv och vilja mål. Det är få som jag sett verkligen vilja mål som han. Tal om mål, Mika, det är en del av svenska journalister som har skickat in och berätta om den här femmålsmatchen mot Washington. Hur det var att vara i den bubblan? Ja, det var ju fantastiskt. Allt gick in. Så att, det var ju skönt att vi vann matchen, men det, jag vet inte, jag har aldrig upplevt någonting sånt sen kanske när man var väldigt, väldigt liten, började med hockeyn, om ens det. Det var väl en verkligen overklig kväll på ett sätt där man kanske inte riktigt förstår vad som har hänt. Och det är självklart en kväll man aldrig kommer glömma. Men det känns lite overkligt fortfarande att prata om. Det känns inte som att det har hänt egentligen. Under den matchen, vad tänker man där? Det är bara skjuta för det går in, eller vad går igenom huvudet liksom? Man sätter en, två, tre, fyra och sen ett femte också. Alltså hur gick det, och hur var det att spela liksom? Måste ju gå på vatten liksom. Nej, men det var ju en väldigt svängig match, och känns så fort det ena laget gjorde mål så var det antingen kvittering eller ledning åt andra hållet rätt snabbt, så att det var början är en rolig match att spela, och det trycket som vi, med tanke på våra senaste två säsonger här med hur vi lägger till med slutspelsracet, så tror jag inte jag upplevde MSG gå sådär vilt till sen kanske slutspelet 2016, mitt första år. Så att det var en väldigt, väldigt rolig kväll i det stora hela. Två stycken mediefrågor till från svenska journalistkåren. Vi börjar med Annika från Sveriges Radio. Att vara i en sån här situation som det är nu, kan det hjälpa att man är idrottsman eller lagspelare rent med disciplinen och så, att kunna hantera såna här situationer? Och det var? Ja, det var lite både och. Känner jag att man försöker göra vad man själv kan och hålla sig inne och den biten, men sen samtidigt så är det jättejobbigt när man är van att ha folk och sina lagkompisar runt omkring sig varje dag, så att det är ganska, måste jag säga, det är ganska jobbigt mentalt. Niklas? Ja, jag skulle vilja instämma. Samtidigt som det är väldigt kul att få familjetid, så är man ju van och resa mycket och ha någonting nästan 24-7. Man gör någonting hela tiden, så det blir väldigt annan situation, men samtidigt så försöker man göra som man får instruktioner att göra och stoppa spridningen, så att det blir mycket hemmatid och ute på bakgården, så det blir en annan livsstil, men man får göra så gott man kan. Viktor, hur känner du? Det är samma sak. Liksom. Man är van att ha folk omkring sig och åka in till rinken och träffa alla grabbar och ut och resa och gå bort på matcher. Så att, det är klart det är en omställning, och som Oliver sa också. Jag tror att
just fysiskt och allting sånt. Jag menar, vi har väl disciplinen och hålla oss i formen. Det är ju mer mentalt liksom, och det är inte, nog inte bara för idrottsmän, utan det är för folk överhuvudtaget liksom. Det man kan göra är att försöka vara så positiv och bara gå och dra sitt stå till stacken liksom, och försöka få upp på det här och stoppa spridningen av en hemskt virus som ja, ingen på det här jordklotet kunde förutspå. Så att det är bara att vara så positiv du bara kan och det strå till stacken och vara väldigt noggrann i det du gör själv. Mika? Ja, jag tror det mesta är sagt. Jag tror det enda för min del i alla fall det går väl lite in i vad grabbarna har sagt. Det är väl med rutinerna. Man är så van att man har sina rutiner på matchdagar och träningar och alla resor. Så att det är väl det man får ställa om lite när man kommer hit. Så att eller när man kommer ifrån allting och när man är hemma. Så att det känns självklart, som alla har sagt, att det är mer mentalt jobbigt än någonting annat. Okej, en fråga till Viktor från Jonathan Ekeley på Aftonbladet. Vad tycker du om att Tom Brady har skrivit på för Tampa? Nu får du ju sällskap där på Davis Island. Jajamän, det känns sjukt att världens bästa fotbollsspelare någonsin har kommit hit. Så att, det är overkligt. Vi skämtar ju lite grann inom laget att han skulle komma hit när det blev klart att han inte skulle vara klar. Eller skulle vara kvar med New England, så att det känns oerhört stort. Så att ser fram emot att se honom in action och förhoppningsvis kan ju de starta sin säsong on time så att han inte hinner bli ännu äldre. Så att vi ser fram emot att följa honom. Det är dags för Bucks att göra någonting bra och gå till slutspel, så att hoppas på det bästa. Tom säkert lockar till sig många andra bra spelare utifrån som vill komma hit och spela, så att se fram emot en bra säsong från Buccaneers. Sista gemensamma frågan. Vem från ditt eget lag skulle du helst vilja sitta i karantän med? Börja med Oliver. Ja, det är nog någon av svenskarna, men får ta Jalle Hjalmarsson där vi. Vi har väl lite samma syn på livet och har ganska roligt ihop, så att får välja honom. Niklas? Jag ska välja Hagelin faktiskt. Ja, runt om han kan inte bli tråkigt, så han är otroligt rolig och har lite grann samma tänk också, så jag skulle nog välja honom. Mika? Ja, jag följer på svenskspåret och säger Jesper Fast. Det är väl den spelande lagkamraten jag kom närmast väldigt fort när jag kom till Rangers. Så att, vi går bra ihop, så att det är väl Jesper så. Och Viktor? Ja, jag är ensam sen, så att det blir svårt för mig att följa på det spåret. Men jag får ta Stammer. Vi har spelat upp i över 10 år, så att han är väldigt bra på lagmat, så att vi skulle välja.